Hjärtligt välkomna allihopa. Det är med stor glädje som vi samlas idag. Det här handlar om att lansera EGIL. Och EGIL, det är en förkortning av elever och grupper i läromedel. Alltså hur man överför information om elever och personal och grupper och skolans struktur till digitala läromedel och digitala prov. Vi har idag en fullständigt automatiserad kontoadministration där vi då flyttar över ifrån elevsystemen. Så flyttar vi över elevdata och lärardata in i våran identitetshanterare. Och därifrån provisionerar vi konton ut i de olika tjänsterna. Vi använder Skolfederation. Och det möjliggör ju för oss att vi på ett enkelt och smidigt sätt kan få in eleverna. Idag så hanterar vi kontoadministrationen på flera olika sätt. Vi använder oss av en tjänst som heter Skolon där vi provisionerar löpande för elever, personal och grupper till de leverantörer som är anslutna där. Sen så har vi ett antal leverantörer som inte finns med i Skolon och där använder vi oss av Excel-listor som vi skickar eller mejlar. Eller så provisionerar vi när eleverna loggar in med Skolfederation vid första gången. Såna här dagar är jättevärdefulla för att man pratar med folk, man får se vad andra gör och man knyter kontakter som man sen har stor nytta av i framtiden. Den största utmaningen för kontohantering är att det finns användarkonton för elever och personal att logga in till de tjänster som de använder löpande. För har vi inte kvalitet i grunddatat så har vi svårt att sen kunna provisionera ut i de andra tjänsterna. Absolut den största utmaningen. Se till att det är ordning och reda i grundsystemet. Den svåra biten är ju att se till så att eleverna börjar använda de digitala tjänsterna som vi erbjuder dem. Så det handlar framförallt om att göra det tillgängligt och enkelt att komma åt. Sen så finns det andra aspekter där vi pratar om informationssäkerhet. Där vi vet att informationen hamnar på rätt ställe och att vi raderar informationen när den inte längre är relevant. Den här dagen visade just möjligheterna med den standarden SS12000 och EGIL-klienten. Jag ser det som en väldigt stor framgång att så många var intresserade att vi faktiskt lyckades göra en praktisk demonstration och visa att det här är ett koncept som håller. Så att vi har lagt grund för en väldigt viktig utveckling ska jag säga. Och jag tror att den utvecklingen det är inte något som är gjort på en kafferast utan det är kommande 10 år vi pratar om här. Och det handlar om digitalisering av skolans processer. Genom att ge dem den här biljetten som Skolfederationen erbjuder, eller den lösningen, så kommer de in och då slipper vi hantera användaruppgifterna i olika system och sköta det manuellt. Och det är det som vi som huvudman gärna vill slippa. För att digitala nationella prov ska kunna fungera för så otroligt många samtidiga elever så behöver den här provisioneringsbiten verkligen fungera. Och den behöver fungera så friktionsfritt som möjligt. Så det är fantastiskt skönt att det finns en standard idag. Och det är fantastiskt bra att SS12000 är etablerad. Tack så mycket för idag.